Dags för premiär. Ses imorgon 15:30. Premiär imorgon 15:30. Ni har inga alternativ, ni ska vara på plats. Dags för premiär imorgon. Vi ses 15:30 på Mellring IP. Det är dags imorgon. 15:30 imorgon så smäller det på Mellring IP. Kom förbi och kika på oss. Imorgon smäller det. 15:30 Mellring IP. Imorgon är egentligen dags. Premiär imorgon 15:30. Hoppas vi syns allihop på Mellring IP imorgon.